Happy birthday to you. Happy birthday to you. Un sol alegre, una guerra, ley, ley, ley. Un peón, ley, peón, pansen. En hesten, vad ska man vara den till? Vad heter den? Sita. Sita heter hesten, ja. Ley, ley, ley. Och den var kula, kula. Här var det kula, här var det kula. Underbara blick, din sensuella röst, ner med världens kick. Du vet, då vill jag vara hos dig. Ditt underbara smile, din snygga läckra kropp, din annorlunda style. Vägen över kyrkogården. Har inte Mortimer kommit än? Nej, det har han inte. Nej, han sa vi skulle träffas här. Är det okej om jag väntar? Och lilla flicka, sätt dig var du vill. Thank you.
Jag lämnade dörren öppen så han kunde få motionera. Din dumma jävla Degos! Du har ju fått mjäll över hela bröstet. Okej. Muchos mjällos. Känns direkt som vi var släkt, ja, vi passar ihop. Jag är lejon och jag är faktiskt jungfru. Vilken matchning, du passar bra till mig du. Helt otroligt och så roligt, vi passar ihop. I couldn't aspire to anything higher than to feel the desire to make you mine. Ba-dum, ba-dum, ba-doodly-dum, boo. I wanna be loved by you, just you and nobody else but you. I wanna be loved by you. Meddelandet. Jag trodde vi skulle bokas in som Sir Charles och Lady Winter. Ja, själv som endast Peter känner till så ändrar han det till Dr. Spring med fru. Va? Det spelar ingen roll. Inte? Miss Willy ska i alla fall få sin present. Amanda är mitt namn. Övar i temadam. Ta alla i min fam. Tara, tra, boom, hallå. Jag är så jädrans glad. Jag sjunger varje dag. Tarara, boom, hallå. Hej! Du, det du säger och katten skit, det lägger jag i samma låda. Happy birthday to you. Happy birthday to you.